Men det är bara Kisioglu i sista matchen med gänget. Frisparken, ah, den går över. Sin karriär med lyckat resultat. Frågan är hur det går den här gången. Känner det med skottet. I mål! Här kommer Bakircioglu och skjuter bollen i muren igen och på returen nytt. Kennedy Bakircioglu för en eventuell reducering. Skjuter i mål! Han är otrolig, Bakircioglu. Och för 3-3 här, Kennedy Bakircioglu i huvudet på en spelare. Den är farlig ändå, den bollen! För kan ju få en ganska läskig bollbana för Isaksson om han får bra träff. Då får han inte den här gången. Det borta målet. Här kommer frisparken för Hammarby. Här kommer Kennedy Bakircioglu. Och det är bra tryck! Och det är 1-1! Ylvia, division 2 den här säsongen, fick chansen här i matchen. Kennedy Bakircioglu i den 44:e minuten. Bakircioglu som nu tar fart och skjuter bollen. Vill ha den. Här kommer Kennedy Bakircioglu för Hammarby. Och det är ett riktigt bra skott, men den illusion för honom. När det gäller frisparkar, här kommer Bayern-kaptenen. Ingen fara för Wicks. Det blir Kennedy. För inlägg, va? Han slår den där väldigt hårt! Kennedy. Bakircioglu. Här kommer Kennedy. Så drar han med full kraft. Ja, det lyckas ju. Precis. Kennedy som kliver fram. Skottet kommer, höjer har den. Falkenberg drar hem allt man har. Här kommer frisparken. Bakircioglu. Han försöker dra den där på mål faktiskt, Kennedy Bakircioglu. Har gjort mål från den här distansen förr. Behandling på två spelare. Kennedy testar från distans och kan mycket väl gå på direkt avslut från distans här på den här frisparken. Här kommer skottet. Ja, det är bra också! Det blev inte så 1-0 står det för Hammarby när Kennedy går fram. Än det här läget! Och det får han! Kennedy gör 2-0! Och det är ett ruskigt frisparksmål! Faktiskt rakt på Filip Haglund. Nu är det 40 minuter på norrporten och fint frisparksläge för Kennedy Bakircioglu. Och nu! Det var en fin räddning av Tommy Naurin. Här kommer tredje försöket från Kennedy. Ekberg ger signalen för Kennedy Bakircioglu som skjuter i mål! Här kommer frisparken, här kommer Kennedy Bakircioglu. Kommer Kennedy. Och den är bra. Och Abrahamsson får sträcka ut. Här kommer Hallberg som tvekar. Låter Bakircioglu ta frisparken. Frisparken för Hammarby. Det är egentligen ingen tilläggstid. Och Bakircioglu. Här kommer Kennedy Bakircioglu. Och här kommer den. Arén. Det är en bra höjd, det är en bra träff. Det skiljer ett huvud i längden mellan dem. Bollen kommer inte dit. Hörna. Minuten för Hammarby. Massor av folk framför Ellegård. Bakircioglu. Khalili ser lite intresserad ut. Får han sno en frispark? Ja, givetvis inte. Möjlighet till 2-2. Au, det är inte långt ifrån igen. Kennedy. Oh, wow, vilken spelare han är. Thank you.
frispark. Nu är han fokuserad. Nu kommer skottet. Han lyfter i mål! Såg din intervju tidigare efter just ett frisparksmål. Här, Kennedy Bakircioglu från långt håll. Ja, det är bra, det är bra räddning av Mirić. Han går upp igen. Isaksson får några knuffar, det är trångt. Men Kennedy Bakircioglu drar till och i mål! Han heter Kennedy Bakircioglu från Södertälje. Men också Kennedy Bakircioglu drar till. Ja, men titta på det där skottet. Jag förstår inte att han gör det titt som tätt. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy.